en kommunalisering av Arbetsförmedlingen av Lars Bäckman, Moderaterna. Varsågod, ministern. Fru talman! Lars Bäckman har mot bakgrund av den statliga utredningen SOU 2020:41 frågat mig om jag och regeringen vill genomföra en kommunalisering av svensk arbetsmarknadspolitik. Han har även frågat om jag vill förändra villkoren för privata matchningsaktörer på något sätt och i så fall hur. Slutligen har Lars Bäckman frågat mig om jag har gjort någon analys av på vilket sätt en kommunalisering av Arbetsförmedlingen gynnar både arbetssökande och arbetsgivare som söker personal samt hur jag ställer mig till utredningens förslag och förslagens eventuella förverkligande. Arbetsförmedlingen reformeras för att förbättra effektiviteten i den arbetsmarknadspolitiska verksamheten. Reformen innebär att statens nuvarande uppdrag inom arbetsmarknadspolitiken ligger fast, men utförandet förändras. Arbetsförmedlingen kommer fortsatt ha myndighetsansvaret för arbetsmarknadspolitiken, men utförandet förändras för delar av de arbetsmarknadspolitiska insatserna. Matchande och rustande insatser ska i huvudsak utföras av fristående aktörer. Kommuner är viktiga aktörer på det arbetsmarknadspolitiska området och deras insatser ska tas tillvara. Men regeringen har inga planer på att kommunalisera arbetsmarknadspolitiken. Den är fortsatt statlig och nationellt sammanhållen och det är Arbetsförmedlingen som är den ansvariga myndigheten. Däremot undersöker vi förutsättningarna för de kommuner som vill att agera leverantörer åt Arbetsförmedlingen. Som ett led i detta tillsatte regeringen en utredning för att utreda de juridiska förutsättningarna för kommuner att medverka i utförandet av den statliga arbetsmarknadspolitiken. En tydlig utgångspunkt för utredningen var att kommunernas eventuella medverkan skulle bygga på frivillighet. En av utredningens bedömningar är att det inte finns några rättsliga hinder mot att kommuner agerar leverantörer åt Arbetsförmedlingen, varken genom deltagande i upphandling eller valfrihetssystem eller genom överenskommelser utanför upphandlingsregelverket. För att förbättra förutsättningarna för kommunernas medverkan föreslår utredningen bland annat förtydliganden av kommunernas befogenheter på arbetsmarknadsområdet och förslag som ska stärka förutsättningarna för konkurrens på lika villkor mellan kommuner och andra fristående aktörer. Utredningens betänkande har remitterats och bereds nu inom Regeringskansliet. Regeringen kommer att återkomma om hur utredningens förslag fortsatt hanteras. Avslutningsvis vill jag säga att oavsett var vi landar i hanteringen av dessa förslag så är regeringen tydlig med att arbetsmarknadspolitiken ska fungera i hela landet. Oavsett var en arbetssökande bor ska man kunna få stöd i sitt arbetssökande om man behöver det. Och det är ett statligt ansvar att tillse detta. Tack, fru talman. Tack så mycket. Och till debatten har också Ann-Charlotte Hammar Jonsson, Moderaterna, anslutit sig. Och jag ger ordet först till Lars Bäckman, Moderaterna. Varsågod. Tack, fru talman, och tack statsrådet för svaret. Ja, haveriet med Arbetsförmedlingen, det kanske blir den här regeringen ett av de största misslyckandena. Tittar man i Gävleborg så kunde vi kombinera en stor, väldigt stor. Gävleborg var ett av de län som har tagit emot flest nyanlända i Sverige. Man har flyttat då naturligtvis där det fanns lediga bostäder. Och det är inte helt ovanligt att det var i Ockelbo, Sandviken, Ljusdal. Och de personerna behöver naturligtvis väldigt, väldigt mycket stöd och insatser för att komma in på arbetsmarknaden. Och vad gjorde den här regeringen då? Jo, man fattade ett beslut som innebär att helt plötsligt drog Arbetsförmedlingen sig ur ett antal mindre orter. Och det är klart, det är nog väldigt få som tycker att Arbetsförmedlingen historiskt sett har gjort ett väldigt bra jobb. Utan det kan ju vara klokt naturligtvis att då se till att man får företag och alternativa utförare som ser till att man då kan matcha mot de lediga jobb och rusta de arbetssökande. Men att däremot kommunalisera Arbetsförmedlingen, vilket ju statsrådet antyder i sitt svar att det kan vara en av regeringens åtgärder, det tror jag kommer att leda till en sämre Arbetsförmedlingen och en urgröpt AF-reform. Och vi kan ju se runt om i landet hur nu ett antal kommuner förbereder en kommunalisering. Vad tycker då arbetsmarknadens parter? Och jag har i alla fall uppfattat tidigare att det här statsrådet värnar arbetsmarknadens parter, lyssnar på arbetsmarknadens parter och väger in vad de tycker. Och då kan man väl konstatera att en organisation som heter TCO
uttrycker stark skeptisk i sitt remissvar till regeringen. Jag lyssnade på LO på ett seminarium i fredags och de var väldigt, väldigt tydliga och sa väl så nära, eller de sa blank nej helt enkelt. Tycker de var väldigt dum idé att kommunalisera Arbetsförmedlingen. Arbetsgivarorganisationerna är såklart också väldigt, väldigt skeptiska. Svenskt Näringsliv uttryckte skarpt kritik och Almega var naturligtvis ännu mer kritisk. Tittar man på, och jag konstaterar också att SKRs ledning i Dagens Samhälle i fredags kräver svar från regeringen. Det vill säga, vad menar regeringen och vad vill regeringen? Tittar man på en av Sveriges främsta professorer i upphandlingsjuridik, Olle Lundin vid Uppsala universitet, så menar han att kommunernas befogenheter inte är tillräckliga för att ingå i Arbetsförmedlingens upphandlingar. Han uttryckte sig kort och koncist: som jag bedömer detta är det olaglig verksamhet, det är inte förenligt med kommunallagen. Kommunen kan inte hitta på egna grejer bara för att minska sitt ekonomiska underskott. De får nog förhålla sig till kommunallagen, avslutar alltså Olle Lundin. Jag lyssnade på det här seminariet i fredags och där sa arbetsmarknadsutskottets ordförande Anna Johansson: vi har inte bestämt oss ännu. Vi har inte satt ner foten, var precis vad hon sa. Och det är därför jag har ställt den här interpellationen, för att få reda på vad vill regeringen, vad tänker sig regeringen. För är det så att man öppnar Pandoras ask? Är det så att man tillåter kommuner att konkurrera med privata företag? Då är det precis det som kommer att hända, fru talman. Man kommer att slå undan bena på de små företagen i mindre orter i Gävleborg. Därför att det finns ingen som kan konkurrera med en kommun. Det finns ingen som kan bedriva förlustverksamhet som en kommun gör. Utan då måste naturligtvis regeringen och statsrådet sätta ner foten. Ska kommuner få ingå i Arbetsförmedlingens upphandlingar eller inte? Frågan kan besvaras ja eller nej. Och jag tror det är viktigt att statsrådet här ikväll talar om: är det så att man tänker göra det eller inte? Frågan kan besvaras med ett ja eller nej. Tack. Tack så mycket. Och då går ordet till Ann-Charlotte Hammar Jonsson, Moderaterna. Varsågod. Tack för det, fru talman. I den här debatten om Arbetsförmedlingen och förmedling av arbete så vill jag börja med att ta upp det statsrådet slutade sitt första inlägg med. Arbetsmarknadspolitiken ska fungera i hela landet. Oavsett var en arbetssökande bor ska man kunna få stöd i sitt arbetssökande om man behöver det. Och det är ett statligt ansvar att tillse detta. 2019 i september stängs en telefon av en handläggare på en arbetsförmedling i Sverige. Den som ringer till växeln utifrån till detta nummer får veta att personen inte längre jobbar där, för telefonen har varit avstängd en längre tid. Det går nu bara att nå personen via mail, men knappt det heller. För när man skickar mail så får man svaret, citat: om du har allmänna frågor så kan du gå in på hemsidan. Du kan också gå in på Arbetsförmedlingens Facebook-sida och så vidare. Det är vad du får tillbaka på din mail. Det verkar inte heller som att personen är ensam och arbetar så här. Det blir vara förekommande. Fru talman och statsrådet, oavsett var en arbetssökande bor ska man kunna få stöd i sitt arbetssökande om man behöver det. Och det är ett statligt ansvar att tillse detta. En kvinna fick beslut på att kunna få stöd och matchning och ett antal olika leverantörer som hon skulle välja mellan för att få den tjänst hon behövde. Det tog tid och hon har fortfarande inte anvisad på över en vecka. Hur ser inboxen ut på Arbetsförmedlingen? När i tid hanteras en mailkontakt när den inte kommit in? Hur kommer man fram när det inte finns telefontid? Vad innebär det för de personer som söker sig till denna myndighet, som ska förlita sig på att kunna få stöd och hjälp med att söka sig till jobb? Vad gör det med människor som inte kommer fram, att det är nästintill omöjligt att få besked? Jag skulle fråga statsrådet om statsrådet själv testat kanalerna in till Arbetsförmedlingen eller satt personer att använda de länkar, mejl och telefonnummer som ska leda till handläggare andra änden. Har regeringen och statsrådet samlat in goda exempel för att få reda på vad som verkligen fungerar där ute i verkligheten och vad det är som gör att det inte kan fungera? Den frågan är avgörande för hur det ska gå för de som söker arbete i vårt land vid Arbetsförmedlingen. De som kan åstadkomma resultat på riktigt för att faktiskt i slutändan kunna åstadkomma förändring för personer genom att de går från arbetslös till arbete.
Det är det som måste arbeta med de som förlorat sitt arbete eller aldrig kommit i fråga för ett arbete. Introduktion till arbete är nästan så långt ifrån arbete man kan komma emellanåt. I alla fall är det den känslan och upplevelsen som finns. Arbetsförmedlingen är inte en plats för att förmedla arbete. Arbetsförmedlingen samlar människor och tar beslut och de dröjer ofta alldeles för lång tid. En arbetsförmedlare har ju också då 400 ärenden. Så finns det ens tid att förmedla arbete om man skulle vilja. Att det finns kommuner som önskar att ta över Arbetsförmedlingens roll är fullt förståeligt. Samtidigt som det är sorgligt för det är en vädjan utanför ett system som inte fungerar. Och det sorgliga är att det kan pågå eftersom så många människor råkat illa ut när de inte kommer fram. Och det inte finns incitamentstruktur för att få ut människor på arbetsmarknaden. Statsrådet har besvarat Lars Bäckmans fråga om regeringen vill genomföra en kommunalisering av svensk arbetsmarknadspolitik med ett nej, som jag förstår det. Angående Lars Bäckmans tredje fråga om det finns en analys gjord på hur det gynnar arbetssökande och arbetsgivare och det skulle påverka dem att få kommunal medverkan. I den frågan lägger jag in också, finns det kommunala begränsningar? Och vad gör det med möjligheten för företagen som är duktiga på detta att få en chans att förmedla arbete? Tack för talet. Tack så mycket. Och då går ordet till arbetsmarknadsminister Eva Nordmark, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack för talman. Då vill jag börja med att upprepa det jag sa inledningsvis. Det här är ju väldigt viktigt. Regeringen har inga planer på att kommunalisera arbetsmarknadspolitiken. Så låt oss bara klara av den frågan. Det är väldigt viktigt. Det reformeringen av myndigheten handlar om, det är ju att vi vill åstadkomma en bättre effektivitet i den arbetsmarknadspolitiska verksamheten. Och det handlar ju om att ge människor det bästa stödet för att kunna komma i arbete eller komma närmare arbete. Men också att bidra till att de arbetsgivare som har behov av att anställa. Och vi har stora brister också på kompetent personal i många verksamheter, trots att vi har pandemi och en hög arbetslöshet. Och vi behöver förbättra och utveckla arbetsmarknadspolitiken. Reformen innebär att statens nuvarande uppdrag ligger fast, men att själva utförandet förändras. Och när vi pratar om att matchande och rustande insatser i huvudsak ska utföras av fristående aktörer så vill jag också lyfta fram just att det också inkluderar förstås ideella och idéburna aktörer. Och Arbetsförmedlingen kommer fortsätta att ha myndighetsansvaret för arbetsmarknadspolitiken, men som sagt det är själva utförandet som förändras. Lars Bäckman vill att jag ska ge besked ikväll om hur det kommer att bli. Och fru talman, jag är väldigt glad över att det finns ett så stort intresse förstås för de här frågorna. Men det är så att jag kommer inte kunna ge något besked ikväll. Eftersom vi har ju då remitterat den här utredningen. Vi har tagit emot remissinstansernas synpunkter. Vi bereder just nu utredningsbetänkande inom regeringskansliet. Och vi kommer att återkomma med hur förslagen fortsatt ska hanteras. Och då kan vi säkerligen diskutera denna fråga igen. Men oavsett vad vi landar i själva hanteringen så måste arbetsmarknadspolitiken fungera i hela landet. Och Ann-Charlotte Hammar Jonsson lyfter ju också detta viktiga perspektiv. Oavsett var man bor i landet så ska man kunna komma i kontakt med Arbetsförmedlingen och också få det stöd som man behöver. Och det är ett statligt ansvar att tillse detta. När Arbetsförmedlingen reformeras så är det vidare viktigt att säkerställa den viktiga roll som kommunerna spelar. Den här samverkan som finns på lokal nivå mellan kommunerna och Arbetsförmedlingen, den behöver fungera väl. Både i stödet till enskilda arbetssökande och på strategisk nivå, till exempel när det gäller lokala överenskommelser. Och Arbetsförmedlingen behöver ha ett tydligt ansvar för att den här samverkan ska fungera väl. I årets regleringsbrev har regeringen förtydligat Arbetsförmedlingens uppdrag att säkerställa en likvärdig service och ändamålsenlig lokal närvaro i hela landet, även i kommuner där Arbetsförmedlingen saknar egna kontor. Och i detta arbete ska Arbetsförmedlingen bland annat säkerställa en operativ samverkan med kommuner i individärenden samt tydligt definierade och väl fungerande kontaktvägar i varje kommun. Men också säkerställa den strategiska samverkan med kommunerna och andra aktörer och främja lokala projekt i samverkan. Som sagt, oavsett hur regeringen landar i frågan om kommunernas möjlighet att fungera som leverantör
till Arbetsförmedlingen så behöver samverkan med kommunerna stärkas. Tack, fru talman. Tack så mycket. Lars Bäckman, Moderaterna, varsågod. Tack, fru talman. Ja, det är just statsrådet och regeringens oklara besked som har skapat den osäkerheten som finns ute i landets kommuner. En kommun som kanske sticker ut lite extra, det är Karlshamns kommun. Därför att där har man skickat in en ansökan till Arbetsförmedlingen. Jag vill också säga att hemma i min valkrets idag så skulle Ljusdals kommun ha fattat ett beslut, men det blev återremiss i den aktuella nämnden. Men om man då lyssnar på vad statsrådets kollegor säger ute i landet, partivänner, då kan vi läsa vad socialdemokraten Ulla Sandgren har skrivit. Hon är ordförande i nämnden för arbete och välfärd i Karlshamns kommun. Och hur motiverar hon då att hon har ansökt? Så här skriver hon i Sydöstran den 14 februari. Vi tycker inte att pengarna ska hamna i fickorna på de stora företagen eller koncernerna, utan de ska användas i kommunen. Det pratas också mycket om vinst i sådana här sammanhang. Vi socialdemokrater gillar inte när vinsten är den drivande kraften. Vi socialdemokrater gillar inte när vinsten är den drivande kraften. Och som jag har förstått den här reformeringen av Arbetsförmedlingen så var det väldigt vägledande i den här januariöverenskommelsen. Jag noterar att det finns centerpartister och liberaler som uttrycker sig på ett helt annat sätt än vad partivännerna till statsrådet uttrycker. Och då måste jag ändå fråga, står statsrådet Eva Nordmark bakom sin partikamrats ideologiska motivering om varför Karlshamns kommun vill ingå i Arbetsförmedlingens upphandlingar? Och problemet då, precis som jag sa i mitt förra inlägg, om man öppnar Pandoras ask, om man ger kommuner möjlighet att konkurrera ut privata företag med sannolikt den, jag tror att Ulla Sandgren är helt ärlig när hon skriver sitt inlägg. Jag tror det är precis vad hon tycker och menar. Men om man öppnar Pandoras ask, fru talman, då kan jag försäkra att i Ljusdals kommun om några år kommer det inte att finnas några privata företag. Det är för att det finns inte ett enda företag i hela världen som kan konkurrera med en kommun. Dessutom en kommun som kan laborera mellan personer i försörjningsstöd. Vi har ju sett till exempel hemma i min valkrets hur man har använt extra tjänster som ett sätt att få bort folk från försörjningsstödet. Det är alltså det enda motivet på att man satt folk i extra tjänst. Det är inte att de ska komma in på arbetsmarknaden. Det är inte. Kommunalrådet i Gävle var väldigt tydlig. Kommunalrådet i Sandviken var ännu tydligare. Vi måste få bort folk från försörjningsstödet. Om man nu tänker sig att en kommun då kan laborera med en kolumn till genom att då konkurrera ut privata företag, ja, då underminerar man ju möjligheten för privata företag att agera. Så jag skulle gärna vilja veta, delar statsrådet sin partivens motivering till varför en kommun då ska starta den här verksamheten? Och när kan kommunerna få ett klarare rättsläge? När kommer ett besked från regeringen? Tycker statsrådet att det är rätt eller fel av Karlshamns kommun att skicka in den här ansökan? Vad föredrar statsrådet? Föredrar statsrådet ett privat, välskött företag som hjälper till? Eller en kommun som av ideologiska skäl vill driva den här verksamheten? Inte för att det är bra för de arbetssökande och inte för att det är bra för företagen eller bra för någon annan. Utan motivet är tydligen då ekonomiska orsaker. Och det kan man respektera. Det är väl förmodligen därför man blev socialist och blev aktiv i Socialdemokraterna. Men jag undrar om det är i enlighet med den här reformen. Det skulle jag gärna vilja veta. Tack, fru talman. Tack så mycket. Och då var det slutreplik för Ann-Charlotte Hammar Johnsson, Moderaterna. Varsågod. Tack för det, fru talman. Ja, debatten här om arbetsförmedling, kommuner och privata aktörer, den är ju oerhört viktig ur aspekten att det absolut viktigaste som kan ske, det är att de här aktörerna som på riktigt, inklusive myndigheter och kommuner, som har visat på goda resultat vad det gäller att människor går från arbetslöshet till arbete, behöver vara de som staten gör en beställning ifrån. Men det menar jag att uppnådda resultat måste få stå i fokus när man gör sin styrning från staten. Det jag vill att statsrådet bemöter i sitt kommande framförande, det är just detta. För jag kan inte se något viktigare än att det finns de duktiga leverantörer som på olika sätt
kämpar där ute, men som vi skulle kunna ha många fler av. Så det beror på vilka styrmedel och hur man kan uppnå en förändring. Och målet måste ju vara att så många som möjligt kommer ut på arbetsmarknad. Det som förekommer är att arbetsförmedlingar gör upphandlingar, vi har hört om detta, som utgår från lägsta pris, och det kan man göra. Men när priset per deltagare blir 86 kronor, som är den summa som betalas ut i en skånsk kommun, så kan man inte heller här klara av att trolla med knäna. Priser innehåller då också förväntningar, och de förväntningar är att det ska ingå stöd yrkesvägledare. Det finns begäran om högskoleutbildade beteendevetare, pedagoger och helst också psykologer. Vem som, tänker jag, kan förstå att den ekvationen inte går ihop. En månadssumma på antalet arbetsdagar, månad, för man räknar bara de dagarna man är i arbete, i bästa fall blir det då 21 dagar. Det blir 1806 kronor per månad per deltagare. Och den snabba uträkningen av statsrådet på departementet ger ju det uppenbara svaret. Att vilja ha kvalitet men att gå på lägsta pris i upphandling blir ju en form av dumpning i det här fallet, när myndigheten inte begär och själv har räknat på vad det kostar. Arbetsförmedlingen borde istället göra offentliga upphandlingar som premierar att nå resultat för de ska stå i åtgärd för arbete. Tack. Och där har vi kommit fram till Lars Bäckmans fråga om ministern och regeringen vill förändra villkoren för privata matchningsaktörer på något sätt. I så fall hur? Tack för talman. Tack så mycket. Och då går ordet till arbetsmarknadsminister Eva Nordmark, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack fru talman. Regeringen kommer att återkomma under våren med en så kallad departementsskrivelse som kommer att klargöra de frågor som här ställs av Lars Bäckman och Ann-Charlotte Hammar Jonsson. Och vi kommer säkerligen ha anledning att återkomma till den här typen av debatter, för det är ju såklart helt avgörande att vi har en arbetsmarknadspolitik som fungerar väl och fungerar väl i hela landet. Och jag vill understryka det att oavsett så behöver samverkan mellan Arbetsförmedlingen och kommunerna säkerställas. Det vi ser idag är att även om arbetsmarknadspolitiken är statlig så erbjuder många kommuner idag arbetsmarknadspolitiska insatser i någon form. Och det här spelar ju en väldigt stor roll förstås. En IFAU-studie från 2019 konstaterar bland annat att de vanligaste insatserna var jobbsökaraktiviteter, praktik och kommunala arbetsmarknadsanställningar. De kommunala programmens deltagare hade i genomsnitt en högre och mer långvarigt mottagande av ekonomiskt bistånd än deltagarna i Arbetsförmedlingens insatser. Så det handlar ofta om insatser för personer som står mycket långt ifrån arbetsmarknaden. En särskild utredare har som sagt haft i uppdrag att bedöma kommunernas möjlighet att fungera som leverantör till arbetsmarknaden. Och det handlar om väldigt komplexa frågor också som berör skärningspunkterna mellan flera olika regelverk. Och utredaren har landat i bedömningen att det sannolikt finns en sån möjlighet för kommunerna, men att det återstår flera osäkerhetsfaktorer. Och utredningen föreslår därför också ändringar som framförallt syftar till att tydliggöra kommunernas befogenheter och begränsa konkurrenssnedvridande effekter. Utredningen har ju, som jag då nämnde i mitt tidigare inlägg, det har nu remitterats och bereds inom regeringskansliet. Och vi får återkomma, fru talman, när det gäller hur utredningen fortsatt hanteras. Men det som är viktigt att säga också det är att den här reformeringen av Arbetsförmedlingen, den ska ske etapp för etapp och den ska ske ordnat. Och det ska finnas också förutsättningar för kontinuerliga förändringar. Och det är också viktigt med tanke på att arbetsmarknaden förändras och då måste också arbetsmarknadspolitiken kunna förändras. Och vi kommer att ta tillvara de synpunkter som har inkommit under den här remissrundan och väga samman alla dessa med övriga delar av reformeringen. Kommuners insatser ska tas tillvara, men vi har inga planer på att kommunalisera arbetsmarknadspolitiken. Jag vill verkligen understryka det igen. Kommuners eventuella deltagande ska bygga på frivillighet och det ska finnas en fungerande statlig och nationell arbetsmarknadspolitik i hela landet, både under själva genomförandeperioden och också på sikt. Tack fru talman. Tack så mycket, och då var det slutreplik för Lars Bäckman, Moderaterna. Varsågod. Tack fru talman. Nej, men att kommuner engagerar sig i de här frågorna är ju givet. Därför att man sitter ju med svarte petter på grund av väldigt många nyanlända som behöver väldigt mycket hjälp. Och för att få bort folk från försörjningsstöd så gör man ju naturligtvis vad man kan. Låt oss då slå fast några saker. Det ena är att en av Sveriges absolut skickligaste professorer, Olle Lundin vid Uppsala universitet, han är
väldigt, väldigt tydlig. Som jag bedömer detta är det olaglig verksamhet. Det är inte förenligt med kommunallagen, säger han. Och då får man ju se. Jag noterar att statsrådet inte bemötte om hon håller med den ordförande i nämnden för arbete och välfärd i Karlshamns kommun, Ulla Sandgren. Delar statsrådet motivet till varför den kommunen ansöker? Vi tycker inte att pengarna ska hamna i fickorna på de stora företagen eller koncernen. Nej, men det är ideologiskt motiverat. Men det är just det som kommer att hända, fru talman, om man öppnar Pandoras ask och tillåter kommunerna att konkurrera med privata företag. Det kan inte ligga någons intresse att göra det. Rättsläget är oklart. Det är väldigt många kommuner som är väldigt frågande just nu. Så jag tror att det är viktigt att regeringen skyndsamt sätter ner foten. Jag har noterat att statsrådet i den här debatten inte har talat om hon tycker en kommun ska medverka i upphandlingen eller om hon inte tycker det. Därför att om statsrådet inte tyckte det, så hörde vi en annan IP-debatt ikväll som handlar om gig-ekonomi. Där var statsrådet väldigt tydligt. Så varför är det så svårt att sätta ner foten i den här debatten? Ja eller nej? Borde kommuner konkurrera ut privata företag? Det vore intressant att höra statsrådets svar på den enkla frågan som många kommunpolitiker där ute ställer sig. Tack. Tack så mycket. Och då var det slutreplik för arbetsmarknadsminister Eva Nordmark, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman. Lars Bäckman är en väldigt erfaren riksdagsledamot och vet också att vi behöver ha respekt för beredningsprocesser, hur tråkigt det än kan låta. Och jag kommer att återkomma med besked under våren i form av en departementsskrivelse som vi säkerligen får möjlighet att diskutera vidare. Jag vill också säga det att vi gör väldigt stora satsningar nu på arbetsmarknadspolitiken. Det är ju viktigt att såväl den statliga nationellt sammanhållna arbetsmarknadspolitiken och Arbetsförmedlingen har rätt verktyg och förutsättning att utföra sitt viktiga arbete. Och det är också många kommuner som bidrar i väldigt hög grad. Och det är också en viktig utgångspunkt för mig som arbetsmarknadsminister och socialdemokrat att vi ska använda våra resurser effektivt. Vi ska se till att många aktörer kan bidra för att rusta och matcha människor för att komma i arbete eller komma närmare arbete. När det gäller satsningar inom arbetsmarknadspolitiken så uppgår det till över 9 miljarder kronor 2021. Och det är jag väldigt stolt över att vi kan göra de kraftfulla satsningarna. Vi förstärker Arbetsförmedlingen med 1 miljard för att möta den ökande arbetslösheten men också för att kunna säkerställa den lokala närvaron i hela landet. Och vidare så satsar vi över 2 miljarder kronor för att öka antalet deltagare i både arbetsmarknadsutbildning, upphandlade matchningstjänster, extra tjänster och introduktionsjobb. Och också i den budget som vi lägger för IBP 21 med satsningar på över 100 miljarder för att möta effekten av coronapandemin så handlar det om ungefär 75 000 jobb. Och dessutom så har vi stärkt A-kassan, vi satsar på arbetsmarknadspolitiken i hela landet och vi skapar också utbildningsmöjligheter för framtidens jobb. Och det ska man komma ihåg är en väldigt viktig nyckel för att också skapa en bättre och välfungerande arbetsmarknad och att passa på att rusta människor i den tid som vi har just nu. Tack så mycket, fru talman, för ordet. Tack så mycket. Debatten med anledningen av interpellation 367, en kommunalisering av Arbetsförmedlingen av Lars Bäckman, Moderaterna, var därmed avslutad. Och därmed är samtliga ärenden på dagens för-